Till ännu en video. Vi är ju fortfarande på Bali och vi lyckades hitta, grabbarna har också varit här, men vi hann inte åka i samma repa för de var ju tvungna att åka hem till Sverige igen. Så nu vi åkte hit själva för vi ville ha liksom en hel dag. Ja. Så vi är på Waterboom och idag ska vi testa, det här är alltså Asiens största, idag ska vi i alla fall testa Asiens största vattenpark. Så att de har, det är helt sjukt, ni ser här bakom lite grejer. De har, alltså de har grejer överallt. Yes. Så att vi ska testa så mycket som vi bara hinner idag. Ja. Så att vi kan spela oss rätt in. Yes. Och så har vi hittat två andra förresten. Fast ja. De pratar ju dock engelska. De är här på bröllopsmånad. Ja, ser man så? Honeymoon. Yes. Ja, det här är Dennis och Gigi. De är från Holland så de kommer inte prata någon svenska. Men ska med och leka, vi har tvingat med dem idag. Ja, har, ja. Har du inte prenumererat på kanalen, gör det nu! Ja, då kör vi. Klockan, ja. Alla notifikationer, inte missa när vi lägger upp nästa video. Ska du inte åka den här, sa du precis? Va? Du måste ju åka. Du får åka först. Det roliga var, innan jag satte på kameran så var det så här. Den här, aldrig i livet. Sa du precis det? Ja, men alltså, ser ni det här är så häftigt. Du måste testa. Du får börja. Ja, det kan jag faktiskt göra. Jag bestämmer göra. Det nu. Ja, tyvärr så får vi inte ha med GoPro än. Nej. Så vi får liksom skicka ner den. Förstår ni vilken process där kommer vi filma? När en springer ner och så, ja. Det löste sig. Ja, han var inte van på den. Dennis fick köra stensaxpås med mig. Loser, loser, then you go first, right? All right. You're like, yeah. Ja, precis. Wasn't it like win-win chicken dinner? Nej. Liar, liar. Okej, det blir Dennis som får in vingarna först då. Ja, det ska vara. Ja, men jag kan åka sen. Okay. För båda ni två är lite halvotaggade på den här. Ja, men nu kör vi. Ja, nu är det Dennis tur. Nu kommer ni bara se han försvinna ner här. Oh wow, oh my god. Alltså, är du lite sugen nu? Nej, jag är inte sugen, nej. Okej, nu är det Thomas tur. Ser ni, nu stängs den här kapseln. Nu ska vi se, nu försvinner han snart. Oh. Alltså vilken sinnessjuk fart. Jag tror ju att jag kommer skrika som alltid. Jag vet redan hur det är, min mage kommer typ åka upp i huvudet och åka tillbaka ner. Och sen kommer föra världens galna till att skrika. Jag är typ livrädd, det är precis som ett så här frickfall. Du bara står där. Sen bara släpps ner. Alltså, nej, jag får redan så ont i magen. Så att, ja, vi får se om jag vågar göra det här. Easy, right? Ja, du hör ju. Det här är supersimpelt, älskling. Kom igen nu. Kliv bara in, korsa benen, händerna på bröstet och så kör vi. Kom igen nu. Kom igen nu. Japp, korsa din led. Och så spänn benen nu. Jag visste att de skulle skrika det. Jag och Dennis kom upp och ljög för tjejerna. De bara, var det läskigt? Vi bara, nej. It was chill. Det är inte alls chill. Den här var superläskig. Och det finns en värre där borta som vi ska åka sen. Den kommer bli helt insane. Ja, hur var den? Skämtar du med mig? Du kanske förstår nu att vi ljög. Ja, det första det. Vi sa det när vi hade åkt där, vi bara, vi kan inte säga hur läskig den var, för då kommer inte tjejerna att åka. Du, jag skrek. Ja, de har hört det. Kan vi få ett hashtag skrik här nu då? Ja. Då tänkte, det här är inte den värsta du kommer åka, det finns en värre. Du måste åka den. Du måste åka den. Ja, maskin Malin. Den kom upp till huvudet, var den där en stund. Och sen gick tillbaka ner i magen. Men det finns tre stycken feta som vi får filma i, så de kommer vi åka. Okej, nice. Ja. Okej, grabbar, då skickar vi upp er. Nu är det tävling. Ja. Först är ner. Vem tror ni kommer vinna? Är det team representing Holland, Dennis, eller kommer det vara team Sweden som vinner här? Ja. Ni lär ju droppa en kommentar nu. Ja. Okej, let's go. Okej, nu har vi grabbarna där uppe. Dennis är på vänster sida, Thomas är på höger sida. Nu ska vi se vem som är snabbast ner. Nu kommer de. Nu ska vi se vem som är först ner. Ja, det ser ganska jämnt ut. Nu kommer grabbarna. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Jag ser ingenting. Hej! Jag tror det var ganska jämnt. Okej, vem vann? Ni får droppa kommentarer för jag vet inte. Hashtag Dennis eller hashtag Thomas. Vem tog hem den här? Okej, Malin. Eftersom de kanske säger att det är så att jag förlorar. Jag är lite osäker om Dennis faktiskt vann. Är det Team Holland som är vinnare? Team Holland. Ja. Då får du representera Team Sweden nu, Morgin. Ja. Okej, nu kör vi. Kom igen. Bam. Då har vi tjejerna redo. Ja, det är Malin som har ledningen. Åh, yeah!
Soja! And it's 1-1 to Holland, Sweden. Snyggt jobbat, älskling. Då åker vi på nästa, nu kör vi den här blå mattan på en gång. Jag bara önskar att vi kunde visa er, för det är så kul att åka. Men vi har 3 stycken grejer vi kommer åka, så ja, vi kanske bara kommer tillbaka när det är dags för nästa. Men vi kan ha med GoPro så de kan liksom åka med när vi åker. Jag tror att de måste se mattracet ändå. Ja, så det ska fortsätta? Ja, det ska fortsätta. Är det första 5 eller? Ja, det kan det vara. Ja, då kör vi det. Ja. All right, helt ärligt. Jag ska vara helt ärlig. Jag och Dennis kom upp dit direkt när vi skulle börja åka. Jag glömde helt bort att vinka ner till Malin. Så att Malin hann inte vara med när vi åkte med. Men jag vann faktiskt den här. Så att ni får åka upp istället så filmar när ni kommer ner. 2-1 till Sverige. Holland goes down. No, we go up. No. Nu ser jag tjejerna åka. Nu håller vi på Malin här. Kom igen nu, Malin. Ja, det är Malin. Ja då! Där har vi den. Det är en extra poäng till Sverige. Team Sweden, let's go! No, we're not allowed to. I have to put off dolphin sound there. Bye! Bye bye! Vad var det där för stup? Oh my god, kom han nu på en gång. Holy macaroni. Det där var nice. Ja, det var riktigt roligt. All right, vi har typ tappat bort oss helt i leken. Det är så kul. Det är riktigt, riktigt roligt. Vi har ändå varit här några timmar redan. Så nu ska vi... Vi kom på att vi gör så här istället. Vi gör sisten och bästen. Och där har vi raketen. Men yes. Den kan vi boka igen. Jag tror det. Vi gör så här, vi vann. Ja, vi vann. Vi vann. Ja. Nu i alla fall ska vi åka nästa. För vi glömde bort tävlingen helt. Vi bara har åkt av massvis med roligt. Nu ska vi i alla fall upp i den där. Gud vad perfekt han kom precis när jag filmade. Åh herregud, jag zoomade in hela din näsborre här. All right, så kommer vi åka de här och sen drar vi bort och åker i det där dödsstupet. Gud. Det ser du fram emot. Gud vad kul det kommer bli att höra dig skrika där. Nej. No. Nej, jag vill inte rätt. Jag vill inte rätt redan mot att vänta. Nej, jag vill inte. Oh my god! Alltså vad var det där? Flög vi? Ja, du flög utav bara den alltså. Ja. Det var det sjukaste. Nu är det dags för nästa. Vad heter den? Boomerangen? Nej, den har inte blivit. Det här kommer vara den som är såhär snurr. Ja, som är såhär. Alltså det är så höga torn. Jag håller på att svimma, jag är så trött av alla trappar. Tusentals trappsteg idag. Ja, då kör vi. Alltså det där var, riktigt roligt. Jag vet inte vilken av de här gillar bäst. Den här snurren, vi höll på att snurra för alltid som ni precis såg. Och sen bara smalde till och så stannade. Jag vet inte om ni hörde det, men jag trodde det var våran ring. Eller det lät ju helt sjukt. Ja, det var jättekonstigt. Ja, den här flyttgrejen gick sönder. Nu har vi 2 eller kanske bara en grej kvar. Vi vet inte, vi har lite ont om tid just nu. Innan vi ska väga på nästa äventyr. Ja. Men vi måste i alla fall åka dödstupet. Så vi får se om vi hinner göra 2 eller 1. Wow. Men, det är det här ni har faktiskt väntat på. Nu... Ni kommer tyvärr inte kunna åka med, för man får absolut inte kameran, för man åker så på hög hastighet, så då kommer man få kameran i ansiktet. Ja, exakt. Men, ni kommer höra Malin skrika. Ni har redan hört mig skrika med säkerhet. Idag, Och Malin, jag lovar dig, om du inte skriker, då blir det en valfri ny bikini ikväll. Yes, jag ska bara... Ni får vara liksom domare ifall de skriker eller inte. Okej, då ska vi. Okej, älskling. Nej. Jo. Nej. Det är nu vi säger ser jo. Ser ni det där då? Ja, nu är det in i sån här kammar igen. Ja. Och sen ska hon ner dit. Ja. Alltså, den här kommer bli sjukaste. Så, varsågod damerna först. Oh my god.
Ja, jag önskar att vi kunde få höra dig skrika hela vägen ner, men det kan vi inte. Okej, okay, she's a safe hand. Yes. Korsade ben. Den här är så här ultra, ultra snabb. Ha det bra! All right, det är dags för min tur. Det här, det kommer bli superläskigt, men nu kör vi. Let's go! You ready? No. Oh no, my god. See ya. Woo! Woo, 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 woo! 3, 2, 1. Oh my god! Oh my god! Det där var det sjukaste. Alltså var det bara jag som fick ni lite vatten i rumpan eller? All right, så där har vi en hel dag på, vad heter det nu igen? Nu har jag glömt bort det, för jag åkte så mycket rutschkana och slagit i huvudet. Ah, Waterboom, precis. Riktigt, I forgot about the name of the place. De här är superroliga. Thanks for joining or letting us join. För det var faktiskt deras idé, det var de som hade hittat det stället, så vi bara, can we come along? And they were like, ah. Så vi tvingade oss med. Yes. Yeah. Så, och de är faktiskt här på bröllopsresa. Så droppa lite congratulations i kommentarsfältet for the newlywed. Och tusen tack så mycket för att ni kollade på våra videos. Kärlek till er. Är du ny på kanalen, då får du jättegärna prenumerera på kanalen så du inte missar våra tokiga videos. Och det kommer lite mer tok snart. Ja, exakt. Missa inte det. Då finns det bara en sak kvar. Notifikationsvinnarna. Vill du vinna, då trycker på tummen upp. Ring klockan in på och prenumerera på kanalen. Ses i nästa video. Ha det så bra. Hej då!